Hej och välkommen till den här videon. Som ni kan se i titeln så ska jag göra en Q&A. Det var väldigt länge sedan jag gjorde en sån här video, så det är en väldigt efterlängtad video. Jag tänkte även att jag skulle ta in några julfrågor eftersom att denna videon kommer ut på fjärde advent. Så glad fjärde advent till er allihopa. Jag hoppas december har varit väldigt julig och härlig och bra för er. Första frågan är en ganska tråkig men en väldigt bra fråga som är bra att veta. Och det är hur gammal jag är. Jag är 18 år gammal, född 2003, så nästa år ska jag fylla 19. Nästa fråga är också en sån här tråkig, basic, bra fråga. Och det är hur lång jag är. Jag vet inte exakt hur lång jag är, men jag är någonting 164 eller 165. Jag tror jag mer är 164 eller 164, men jag är inte helt säker. Nästa fråga är en ganska rolig fråga. Det är vilken låt jag lyssnade på senast. Låten jag lyssnade på senast är That's Christmas to Me med Pentatonix. Jag vet inte riktigt hur man säger deras namn, men något sånt. Det är en av mina favoritjullåtar att lyssna på, så jag rekommenderar den verkligen. Favoritserie. Jag har två serier som är mina favoritserier. Det är Full House och Friends. Jag älskar båda så otroligt mycket och kan inte sluta kolla på dem. Friends har jag sett om säkert 7 gånger. Alltså jag kan inte sluta kolla på Friends. I love Friends. Full House, det försvann ju från Netflix maj förra året. Jättetråkigt. Och har inte kunnat kolla på det sen typ en månad tillbaka ungefär. Eller inte, några veckor tillbaka. Så kunde jag äntligen kolla på det igen. Tack vare HBO. Så att jag är jätteglad att nu kunna få kolla på Full House också och inte bara Friends. Men det är i alla fall mina favoritserier. Favoritjulfilm. Alltså jag har flera favoritjulfilmer. Från förra året så bestämde jag att jag skulle se såna här julklassiker som alla amerikanare har sett, eller väldigt många amerikanare har sett, och de säger är att det är Christmas tradition movies, ni vet. Så att då bestämde jag mig att jag skulle kolla på några sådana. Kollade inte på så många av dem, kollade istället på andra julfilmer. Så i år har jag sagt att jag ska kolla på det i år igen. Så jag får hoppas att jag ser i alla fall några fler julklassiker i år. Men jag har ju 2-3 som är mina favoritfilmer, som är klassiker, som är jätteroliga toppenfilmer. Så det är How the Grinch Stole Christmas, Home Alone, första filmen obviously, och sen Elf. Älskar de filmerna. Jag har redan sett How the Grinch Stole Christmas och Home Alone. Jag har faktiskt inte kollat på Elf än, men jag ska vänta. För att jag älskar den filmen så mycket, så jag måste stå ut lite till. Favoritjulmat. Alltså jag skulle säga att det är köttbullarna. Alltså jag älskar köttbullar. Alltså egentligen är det ju inte det en riktig julmat. Eller alltså köttbullar äter ju året runt, men älskar köttbullar. Älskar köttbullar. Men sen finns det massa annat gott på julbordet. Jag älskar julbord, men min favorit måste vara köttbullarna. Favorit julgodis. Nu är det ju klart att
alla familjer gör olika julgodis. Vi brukar göra några som jag tror inte de flesta brukar göra. Men min favorit är ändå knäck. Jag älskar knäck, så att det skulle jag säga är min favorit julgodis. Och jag ser till att vi har knäck på julgodisbordet, eller vad man ska säga, varje år. Favorit jullåt. Min favorit jullåt skulle jag säga är All I Want For Christmas Is You med, jag vet inte vad hon heter, men den klassiska All I Want For Christmas Is You. Alltså jag älskar den och har gjort i väldigt, väldigt många år. Vilket redigeringsprogram redigerar du med? Denna frågan och hur gammal jag är och sen vad jag spelar in med står i min beskrivning under varje video. Så om ni undrar det och inte vill kolla tillbaka på den här videon, så står det under videon, så att ni vet det. Men jag redigerar med Final Cut Pro X, som det heter egentligen. Jag har gjort det i nästan alla år, eller jag har gjort det i väldigt, väldigt många år nu, och jag älskar det programmet. Vilket program går du på gymnasiet? På gymnasiet så läser jag film och regi. Jag går sista året på gymnasiet. Sista frågan i denna Q&A är vad mina planer är för efter gymnasiet. Jag känner att jag inte ska riktigt ta och säga till er riktigt nu vad min riktiga plan är efter gymnasiet. Eftersom att jag vet inte om det kommer hända, och sen har jag inte tänkt att göra det direkt efter gymnasiet, utan vänta lite. Men också om det inte händer så vill jag liksom inte att jag put it out there och sen händer det inte. Alltså jag vet inte, men det jag tänker att jag ska göra direkt efter gymnasiet är bara att jobba, så att jag får in pengar, och sen så att jag får in pengar så jag kan göra det jag egentligen vill göra, så att jag har råd med det och inte behöver tänka på ekonomin för det. Alltså det är klart att jag behöver tänka på pengarna, men alltså ni fattar jag vad jag menar, att så har jag pengar i alla fall så kan jag göra det för pengarnas skull, eller kanske inte, men ni förstår vad jag menar. Jag ska i alla fall ta och jobba direkt efter gymnasiet. Nu vet inte jag hur lång denna videon blev, men jag tror att den blev rätt kort. Men jag hoppas ändå att ni tyckte om de frågorna jag hade och att ni tyckte om denna videon, denna fjärde adventvideon. Om du tyckte om denna videon så får du inte glömma att klicka på tummen upp, prenumerera och klicka på klockan så att du får notis nästa gång jag släpper en ny video, och det vill du absolut inte missa.